Nu är det så, vi ska spela paddel och vi ska spela bowling. Klockan 2 ska vi vara nere på hotellet och äta lunch. Och då gör vi så att vi kommer att splitta så att 2 i lag 1 åker och spelar paddel. De andra 2 ska spela bowling. Sen kommer vi att räkna ihop det där och så kommer det vara en prisceremoni senare ikväll då. Strike 9, strike, strike, spärr. Vill man den här spärren nu? Synd, Lune! Vad hade du 89? På en serie! Kom igen nu, Lune! Ja, det är klart. Tappat kloten, men jag har sagt till honom att du kanske ska gå ner lite i vikt då. Nej! Jag tappar jo, men det är ett annat enkelt tips. Träffa en kikta. Tänker, gör du det till nu eller är du så här då? Kan man göra? Man måste stötta grabben. Mycket bortklippt material från den här bowlingen känner jag redan nu. Hämtar du skenorna här så vi kan sätta den här fast? Där går den! Ute! Lovar ni en strike? Så bara att jag lovar en strike. Jag håller vad jag lovar. Material eller? Om du träffar exakt bra, då blir det ju... Vi lever än så länge. Det var ju inte jätteotippat kanske. Det var svinkul, men jag och Aslak var lite sega i starten. Sen så växlade vi upp lite tyngre klot, lite mer träffprocent. Så, men det är bra. Får vi sätta lite hopp till Rasmus och Curtis? Mange var tydligen helt överlägsen och Hjalmar. Det var en timmes bowlinglektion med Melke Jonsson. Men det var kul. Bra.
Oerhört bra. Fantastiskt! Ja, jävla bra alltså. Shit. Jag tror jag fick 10 strikes i alla fall. Jag tror vi tar hem den nästan. Här är första bilden, det är en klassiker. Det här är John G. Johnson. Och det är våran andliga fader. Det var han som grundade Djurgårdens IA. Står det under, vi har tagit 456 SM-guld i 24 sport. Och det är vi så bäst på i Sverige. Djurgårdens nya hem heter Tele2 Arena. Var med från början när nya biflygande skapas. Välkommen till Djurgårdsfamiljen. Okej. Work on the left back, he's persevered here. Kulivic into the middle! They've got it! Bayern Touré for 2-2! It might be the goal that makes them champions! Their top scorer this season! In one of the biggest moments of the season! Ja, Viktor, det ska bli ett fyspass nu, men det är lite hemligt, så vi har dragit oss undan från spelarna, för de vet inte vad de ska göra idag. Nej, det stämmer bra det. Och tanken är nu här är att vi får göra lite annorlunda saker och få jobba med andra delar och få lite annan input och stimuli. Så det kommer vara en tjej här, Charlotte, som kommer köra ett annat typ av pass än vad de har vana med eller vad vi brukar göra. Det tycker vi är bra för att de får testa lite nya grejer och sånt också. Så kommer de lägga till det vanliga vi gör också, styrkan och sånt också. Men det kommer vara till stora delar ett pass som de inte är vana med, så ska vi säga. Så att, är det för att de ska skratta lite och bjuda på sig själva? Det kan man ju hoppas i alla fall. Och det är väl ett sånt, det är väl lite önskemål att det ska vara ett pass som får utmana lite koordination och höger, vänster och fram och bak. Och jobba lite i vinklar och sånt som de kanske inte är vana med på Kaknäs eller Tele2 heller. Så att det tror jag är nyttigt. Sen ska de få isbad och det är inte kanske för återhämtningens skull? Absolut inte, utan det har lite andra delar just med kroppskontroll och andning. Och vi har jobbat ganska mycket med andningen och sånt, att man lär sig styra sin egen andning och vad det styr kroppen och sånt. Så vi ska ner i ett isbad sen här och jobba lite med de bitarna också. Får vi se hur det tas emot. Vad är fördelen med det då att inte berätta vad de ska göra? Fördelen är väl att det är lite kul att man har ju fått frågor sedan förra veckan ungefär vad vi ska göra och sånt också, fast det bara är ett fyspass. Och det är väl dels det att de får gå och våndas lite, men också att istället för att man ska förklara innan de ska ställa in, så att man ska kunna egentligen hantera saker som de ställs inför utan större förberedelser. Så att det är lite nyttigt av den anledningen annars. För att annars vet de alltid exakt vad varje dag går ut på, när det är samling, när det är lunch, när vi åker, när vi tränar, vilka tider. Allt är så inrutat, så att det, de mår bra att ha lite fladdrigt ibland också. 30 djupa andetag. Vi vill inte vara in genom näsan, vi vill inte vara långsamt. Men fyll bröstkorg, fyll mage, bara in med luft så mycket det går. In, ut, 30 stycken. När man måste man göra det här. Handlar om ditt psyke. Allting är psykologiskt. Jag hatar det här mer än något annat. Jag lägger mig på solbädden här då. Åh, vad skönt. Kan jag hämta en? Jävlar! Det är bra andas. Ja. Andas igenom där nu. Kan inte vara bra. Jag har inte en bok till mig. Fan vad fan, det är kaxigt. Det måste vara jättekallt. Ja, det kan jag hålla om att det var. Andas! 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 Alltså, andas, vänta fint. Alltså det är inte ens kallt kanske. Eller det är inte ens kallt, det bränns alltså. Det är inte ens kallt kanske. Vad är det för tid, Viktor? Du har legat i 3, Jakob. Kom igen, man, du håller hand. Jag bara samlar lite kraft. Jag har jättesvårt att komma ner. Jag vet. Lägg dig ner, andas, andas. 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 Andas, kort. Djupandning. Andas. 5, 6,
Bro, jag lägger 30 sekunder. Nej, du har 20 sekunder. Andas, kom ner, bara sjunk genom marken. Hitta lugnet. Hjälp, Annie hjälper dig. Där, bra Mattias. Tre sådana till. Bra, fortsätt. Bra, fortsätt. Bra, klart. Har jag vunnit, Viktor? Ja, då. How long? How long? You have done 30 now. How long did he do? 10 minutes. 10 minutes. Bra jobbat. Lunch klockan ett. When you 12. Ni får lite olika färger på papper här. Vi vill att varje grupp imorgon när vi samlas presenterar tre ord som ni tycker ska definiera Djurgården här på boll 2021. Så vi gör så här att varje lagkapten presenterar sina ord och vad de betyder. Och sen samlas ni där framme och sen ska ni ihop med gruppen se till att det sitter tre ord kvar. Sen plockar ni bort vart eftersom och så sitter det tre ord kvar som ni alla kan stå bakom. Då har vi satt upp vinnarkultur, respekt och lagsammanhållning. Vi vill bygga en slags vinnarmentalitet och med start i träning. Vi håller ju någonstans på med en resultatorienterad idrott och vi är ju vinnare allihopa. Och för att bli en vinnare på plan så ansåg vi att vi börjar i träning. Och känna glädje när vi drar på oss Djurgårdströjan. Någonstans är det ju en helt annan grej att ha Djurgårdströja på sig än kanske något annat lag. Så att det är en stor sak för många och vi vill börja bygga den vinnarmentaliteten som finns redan i träning. Man kanske inte är bra på vissa grejer, men att man ändå vågar göra det för sig själv och för lagets skull och för publiken. Liksom. Att vi oftast lägger massa ansvar på de här unga med material och allt det där. Att man, liksom, vi äldre, att vi kanske kan hjälpa till och visa respekt mot dem också, att vi hjälper till med de små grejerna och mot våra materialare som med vatten med sånt att om man begär det så att vi gör sådana grejer. Men jag kallar dem att när man är lite småskadad att man kommer i tid och får liksom bra behandling så att man är redo för träningen, att ni tränare kan liksom planera träningen i tid så att vi får så bra som möjligt. Men det ska vara kul att spela fotboll. Man ska vilja komma hit till ner till Kaknä istället till Tele2 och alltså, njuta av att spela fotboll. Alltså, det är ändå därför vi gör det. Liksom. Det vill jag vara bättre på med den här glädjen. Att komma ner och vara förberedd. Att vi vill och vara glada tillsammans. Liksom. Jag tycker vi ska ha de här skolorna. Den är super. Ta på andra. Det var inte att liksom, tvinga på. Ibland är det sådana stunder där vi inte kommer att vara glada. Och det är också helt fine. Liksom. Jo. Alltså, men vilka väljer mentalitet. Jag tycker det. Alltså egentligen man kollar här, alltså, det har alltid vi har pratat om. Men om vi ska vara framgångsrika som grupp, då behöver vi ju en sån grej. Men då behöver vi ju väldigt mycket, men det är en sån grej. Som, vi får välja tre. Alltså, vi ändå kan stå för i träning. Och men det är kanske lättare också om vi ska välja upp. Snacka om att, vet du, vad behöver vi nu killar? Att vara, vet du, om vi har en svår stund. Så det är liksom lättare kanske att säga argumentera då. Vi måste, vet du, gräva fram den här vinnarmentaliteten. Så därför att vara mer konkret än att, vet du, nu måste vi vara glada igen. Men ska vi köra en omröstning mellan glädje och vinnarmentalitet då? I gruppen? Jag tyckte att vi resonerade bättre för vinnarmentalitet. Jag tycker lagsammanhållning, den inkluderar glädjen. Det lutar åt att det här blir den sista, eller? Vi kör det. Bra jobbat! Tar vi det där vidare sen, så att det inte bara blir tre ord på en tavla i Grisla hand, utan vi gör något lite mer där sen. Det är ju en sån drivkraft som jag alltid haft. När jag kommer till träningen kommer jag göra det jag älskar. Och det är mitt jobb. Och när man kommer där och gör det jag älskar, det är klart jag försöker göra det så bra som möjligt. Oavsett hur gammal man är, man kan alltid utvecklas. Man kan alltid göra en bättre passning, en bättre inlägg, en bättre skott. Och det är väl det jag alltid liksom har i baktanken. Och så länge jag har det drivet så kan jag ha ett bra exempel till de här yngre som kommer upp. Och testar ibland som är lite nervös. Att det spelar ingen roll hur gammal man är. Om man är 17, 18, 20 eller 35 så kan man
ja, göra de sakerna. Och jag hoppas att jag gör det räckligt så att de som kan, ja, folk lära sig. Och när man räknar ihop paddeln och bowlingen totalt sett så får man poäng. Och vi började när vi började senast att det laget som kom sist. Kalle. Ni var totalt sämst i det här. Man slår upp paddlingen och bowling. Paddel och bowling. På femte plats så är det lag Vajo. Det är Mitkus som kommer fyra. Curtis kommer trea. Och lag Vajo kommer tvåa. Mitt lag är inte med. Kom vi etta? Du kommer femma. Men det är så du inte. Yes, vi kommer femma. Kalle kommer sexa. Une kommer femma. Mitku kommer fyra. Curtis, jag blandade ihop, jag kollade det här. Curtis kommer trea. Tvåa kommer Vajo. Och då finns det bara ett lag kvar som vann det här. Det var lag Vajo. Lag Tage vann det här. Jag måste spela om. Hämta priset. Det är väl inga konstigheter. Tage kommer tvåa. I padden. Tvåa i bollen. Ja, tvåa i tvåa. Och då vinner man den här turneringen. Eller? Kurtan, du kom femma och etta. Eller hur? Det är väl inga konstigheter. Så lag Tage kom tvåa. Tvåa. Ni är vinnare i min turnering. Därför får man en sån här historisk, otroligt fin bok om bowlingens 100 år som vi har beställt från serie- och sportförlaget. Och det här finns bara i 100 ex till alla medlemmar i bowlingen. Och ni har ett varsitt ex som jag kommer ge. 100 års historia med bowling. Och vem var den fjärde? Tage. Men det var kul att se ert engagemang under de här dagarna. Jag hoppas att det blev trevligt. De där orden där som fanns på blocket och allting. Att det finns med under hela säsongen. Det var många kloka ord. Hoppas de finns med så att säga. Tack för mig. Det var ju prisutdelning i år. Förstod du vilka som vann? Nej, jag fattade ingenting. Alltså, jag såg bara att jag gjorde inte det bra i både bowlingen och paddel. Men ändå hamnade jag typ 3-2. Så jag fattade inte. Men ni kom sist. Ja, det gjorde vi. Absolut. Men någon måste ju komma sist också. Varför gick det så där? Nej, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är svårt att svara på så här tätt inpå. Tätt inpå, det har gått 2 dygn. Ja, exakt. Nej, men jag tar på mig förlusten. Jag var ändå kapten i vårt gäng, så jag tar på mig den. Hur kul var det? Ja, det var ganska roligt, det tycker jag. Inte så roligt att förlora, men det var roligt att spela paddel och bowling. Hur viktigt är det då för lagsammanhållningen att göra såna här grejer? Jo, men visst, det är klart det är viktigt. Speciellt nu i dessa tider så är det viktigt att komma ihop i gruppen ännu mer. Så det var skönt att komma iväg lite. Ja, det gick riktigt bra i paddeln, i bowlingen så tappade vi lite. Vi har många poäng för att vara helt uppe i toppen, men huvudsaken var det att vi har roligt tillsammans, och det gjorde vi. Det har varit jätteroligt, jag tror att det har gett en hel del också, men framförallt har vi haft väldigt roligt. Och jag är en ny grupp som ska lära känna varandra, och då är det ett bra tillfälle när man får komma lite närmare under lite längre period. Ja, Bosse, vilken pärla du har hittat här i Grisslehamn och vi har varit på. Roslagen är fint, vet du. Så att, men det här är en riktig pärla. Jag tror det var grymt uppskattat spelarna också. Det är ju härligt väder,
havet och snön. Och sen har vi haft otroligt trivsamt och vi har ju många nya spelare, så det har varit viktigt på många sätt. Men det måste vara svårt att ta hit en idrottsklubb så här i coronatider och få allting att fungera tillsammans med alla andra gäster. Ja, men det är det. Det krävs ganska stort engagemang från alla avdelningar för att få det att funka. Och inte minst alla andra gäster som också besöker oss samtidigt som ni är här. Men vi tycker att det funkar väldigt bra. Alla gäster sköt sig exemplariska och är med och samarbetar. Det är väl det som är den största faktorn, att vi är med på samma bild under hela vistelsen. Om man vill komma hit då, på en spa-weekend eller komma hit bara på besök, hur går man tillväga? Ring oss eller mejla, eller framförallt hemsidan. Boka via hemsidan, där finns alla tillgängliga datum och kampanjer utlagda också. Och man har det hur bra som helst här, va? Det har man, det kan jag garantera. Vi spelade väldigt bra, vi fick ner dem väldigt mycket och vi var pressat väldigt bra idag, så att jag tyckte att vi körde över dem. Tyckte jag tuggade på och sprang och vann mycket dueller, och sen hade jag väl något läge där jag kunde fått upp benet och kanske fått in ett mål, men stort över 90 minuter eller över 60 minuter så kändes det bra. Hur svårt har det varit att komma in i laget och i spelet? Jag tycker inte det har varit så svårt, och jag tycker att det är en fantastisk grupp, så alla har tagit mig jättebra emot och jag känner mig som en av laget allerede då. Idag då, det var första gången du mötte allsvensk motstånd nu när Örebro stod på andra sidan. Vad ska vi säga om matchen? Nej, jag tycker att vi gör en jättebra match. Vårt press sitter jättebra, och när vi vinner ballen så klarar vi att hålla i ballen och skapa möjligheter, så ja, en bra match. Det var extremt kul att vara tillbaka på Tele2 och spela match. Det här är min första här, annars har det varit Grimsta. Så att, det var jävligt kul. Nu saknas bara våra fans här på läktaren. Så att, vi är väldigt mycket som är bra idag. Vi sa det, nästa helg är det kuppen som gäller. Så att vi måste någonstans börja visa de sakerna vi har tränat på här i några veckor. Så att, jag tycker det sitter jättebra idag, och det är en jättesolid och bra insats. Var du förvånad idag att det var så pass mycket bättre än det har varit i träningsmatcherna förra helgen? Man ska liksom inte dra för stora växlar så där i början på säsongen. Det är mycket, mycket nya spelare. Man gör lite 45 minuter här och var. Idag känns det som en riktig match, och med uppladdning och allt vad det innebär. Så att, nej, men det var jättebra. Första dagen på nya jobbet, hur har det varit? Nej, men det här känns bra. Alltså, träningsmässigt så ja, ligger lite efter, om jag ska säga så, för jag har varit inne i karantän och allting, så att jag har några veckor på mig att komma tillbaka liksom. Men ja, det känns bra. Annars då, träffa lagkompisarna, hur var det? Alla är jättetrevliga. Alla tog mig som av deras brorsa liksom, så att det var trevligt, det var väldigt snällt faktiskt. Man kände sig välkommen. Det kändes som att du fick en grymt bra placering i omklädningsrummet. Det var mycket skratt och fart redan runt dig på morgonen. Det var jätteskönt, jag ska vara ärlig, så att man kommer in snabbare, så att jag kunde inte önska mig bättre än vad det var. Liksom. Vilka var du gladast av då, återse då, av dina gamla kompisar? Så jag var glad att se alla. Så det, jag har ju lika stark bond med alla. Så att för mig, det var inte liksom av med just den här personen. Det var ju alla. Så att... Isak, känner du honom som tidigare också? Yes. Långt tillbaka tror jag. Minns nu, vi var typ 9 år gamla. Så spelade vi mot varandra hela tiden. Så att, ja, han känner jag länge.
Fotbollsmässigt då, Svenska Cupen börjar på lördag, men det är kanske lite tidigt att tro att du ska vara spelklar. Ja, det får ju Bosse de bestämma liksom. Så att, jag kan inte säga vad som helst, men jag känner att jag ligger lite efter i alla fall. Så att, vi får ju se vad som händer. Hur kul var det då att börja träna igen? Ja, men det är klart det är roligt. Jag har inte tränat på ett tag nu, så att, för mig det är klart att man blir glad. Alltså, det är äntligen man får spela fotboll, men jag är helt död. Alltså, jag tror första sekunden jag dog nästan. Kommer du tvingas köra mycket extra nu? Ja, jag ska försöka få upp flåset och komma tillbaka så snabbt som jag kan, men på ett lugnt sätt. Vi tänkte livesända någon träning. Vad ska folk ha för förväntningar på dig nu här i början när de tittar på dig? Inga förväntningar, bara en kille som är glad som vill spela fotboll. Det var det.